Friidrotts-VM har börjat. Vilken jävla grej, va? Och vi tänkte att vi ska inte vara bättre än eller sämre än vad vi var på VM i Tokyo. Så vi tänker att vi kör varje dag nu. Det är inte lika många dagar, men de här 3 dagarna som är så kör vi. Och vi börjar stort direkt med en gäst som Hanna ska få presentera för oss. Ja, för några år sedan så hade vi stora nöjet på Bauhausgalan att ha, vi har många journalister varje år som har varit hos oss, men ett extra stort nöje var att ha Tim med oss för några år sedan, och nu är han också gäst här. Så Tim, hey, welcome to the show. You're the third international guest on this podcast. Third behind Usain Bolt and Kevin Young. That's not a bad list. Yeah, but it's not completely true though, because we have had the train episode when we had like Sam Kendricks, true. and so. But the third guest that has an own spot in the episode. Yeah. Crazy. Well, look, when I went to the Stockholm Diamond League, I think around 2 or 3 years ago now, I actually got mistaken for an athlete by border control at Arlanda Really? Airport. So, yeah, not maybe bad. it's a trend. I don't know, maybe. So would you like to help us to give yourself an introduction to our Swedish listeners? Yeah, sure. So I'm 28, which is slightly surreal when I guess I think about my journey at Athletics Weekly. So that's a magazine which is based in the UK. It's been around since 1945, but over the past 3 or 4 years, it's now a monthly magazine. And we've now established over, I think it's like 520,000 social media followers. It's quite a big breadth of following across kind of Europe, the UK, Asia, Africa, kind of the Americas as well. And yeah, have been lucky enough to have been in Paris for the Olympics, was in Tokyo and Budapest for the World Championships, have covered the World Indoors, the European Indoors, 4 London Marathons. So yeah, we get around. So I've been lucky enough to have been in many mix zones through the years, and brand house interviews at major championships, chatting to some of the biggest athletes in track and field and in running in general. So yeah, it's you never take any day for granted, and every day's a learning day, and it's something that I'm pretty blessed to be doing at the minute. So before and the first time being on a Swedish podcast, I guess. Yeah. Yeah, there are not many firsts at this point in athletics that I've done, but this is another one for sure. So before we talk about the indoor championships, you have to tell us what your favorite moment was when you were in Stockholm for the Diamond League. I have one like a memory in mind that you told me about, but let's see if that's the one you're going to tell us. Well, it depends on which memory makes it to air, to be honest, from Stockholm. But from the actual meet itself, I think, was that when Mondo Duplantis vaulted 6:16? I think he equaled his outdoor record at the time, or it's something like that. And I mean, obviously, that was the first time that he'd performed, I think, that well in front of a Swedish crowd, which for him, I think, was a bit of a catapult to obviously what he's done now. I mean, I remember the after party quite vividly. That's what I was thinking. Well. And and meeting Mondo afterwards. So I won't get into the ABBA themed kind of tunes, which are very stereotypical. But that was surreal as well. But again, it's a stadium which was around for the 1912 Olympic Games. It's very historic, and there are not many athletics, maybe Amsterdam, but there are not many athletic stadia in the world which still has that history and is still able to host athletics meets at that standard now. So yeah, loved it. Cool. So then, talking about the indoor world championship that I am at the moment in Poland, what was your expectations before this championships from your both Athletics Weekly point of view, but maybe also from a British point of view? Yeah, it will never be as big as the outdoor world championships for obvious reasons, I think. But having said that, we're in this year where
there's no Olympic Games, there's no World Outdoor Championships. So arguably, maybe if you count the World Ultimate Championships in Budapest in September, which is the first one, this made-for-TV event that Seb Coe's put together, arguably this is the biggest championships of the year for quite a few athletes. And I think it's why we've seen such a strong American team there. I guess tonight, for example, if you compare the 60 meters from Nanjing last year to tonight, Jeremiah Arzu won the gold medal last year in Nanjing and finishes fourth and runs a quicker time to finish fourth in the final this evening. It just showed how crazy that final was. So I think we're going to see events like, the women's 60 meters, I think, will be another one. The men's 3,000 meters, you've got Josh Kerr against Cole Hocker. There are some world-class Olympic standard matchups in this championships, and I'm not in the stadium. I'm back in London at the minute, but from what I've seen, the atmosphere in the evening session tonight looks really good. I think a European athletics crowd is always very knowledgeable. They don't just understand the track side of things, but also the field events. So yeah, I think it's a championships where, Turan has had a history within the sport over the past, decade, 15 years, and I'm not surprised they're hosting this one. Yeah, so I actually talked to Chase Jackson in the mixed zone, and she was saying that Poland was one of her favorite countries to compete in because of the, as you said, the European fans are very knowledgeable. So she agreed. I would still say to this day, Budapest is probably my favourite ever championship that I've covered because the crowd there were just so knowledgeable. I remember when Monde Duplantis was going for a world record, and I know on that occasion, a rare occasion in Budapest, he didn't actually get it, but it was the case that they knew exactly what he was going for at that time, and that's special. Yeah. Okay, so how do you summarize the first day then of the championship? Ups and downs? Yeah. Favorite moments? I guess the first day of any championships is always a bit of a slow burner. It does take a while to get started. I think when you have so many heats, and given World Athletics have changed the rules around the 400 meter finals, we've had even more heats in the 400 meters. So we had that as well. But not too many shocks. I think a lot of the seeds advanced, went through. From a British perspective, you look at the likes of Georgia Hunter-Bell and Keely Hodgkinson. Keely is the standout favourite. I know Audrey Wera has been amazing so far this season, but Keely running 1:54.87 for that world record indoors in Leuven was amazing, and I think if she does perform to her best, she should win. Georgia Hunter-Bell comes into the championships as the fastest 1,500 metre runner on season's bests this year as well. So again, very different tactic for Georgia. She normally does tend to front run races, but actually kind of came a bit from behind in this one, which shows, I think, the evolution of her as an athlete in tactical races as well, which is quite cool to see. So yeah, I think from a British perspective, it's a shame Jim Ariki went out, but I think largely, the big seeds got through, and I think the championships will properly kick off tomorrow. I think, from a European perspective, the men's 800 meters looks amazing. You guys have an amazing athlete in that as well. So I think the medal table will be one where America tend to do quite well at these championships, and I think they've got a strong team, but I suspect it will be quite a broad medal table, and I think a lot of nations will end up winning medals in this. So before we let you go then, what do you think about the pole vault tomorrow? Because we were, of course, before Mondo's competition in Uppsala just 1 or 2 weeks ago, everyone was talking about that there is a chance that there are 5 guys that will be jumping over 6 meters. So what's your thought on that for tomorrow? Do you think that we will see not 2 maybe this time, but maybe 3 or 4?
Well, it's crazy. I covered it from London the other week, and I think the crazy part was that people actually thought that Carolis could challenge Mondo in that event, and that's the beauty of where the pole vault is right now. I mean, to have beaten Mondo potentially at his, at an event which is literally named after him that he helped create would have been like going to Old Trafford or the Camp Nou and beating United or Barcelona in their own backyard. But then Mondo decides to then break a world record at that meet, which, being him, is what he does. And it's interesting that he came out in an interview recently and said that he's using a stiffer pole, a newer pole that he's never used before. And he was hesitant to use it last year and still got 4 world records. So I think by the end of this year, he could get to 6:35. I think there was enough of a gap on that 6:31 that there's no reason why he cannot break the world record again if he is on point. And in theory, indoors, it's easier to break world records because you don't have wind to deal with in those conditions. So it could quite end up easily being a competition in the pole vault where Mondo breaks the world record, Carolis vaults 6:10, and you get 5 guys vaulting 6 meters or over. And I think because of what Mondo's done over the past 5-6 years now since he started breaking world records, I mean, quite literally, he has raised the bar, but a lot of other athletes now have had to up their game. And I think mentally, that 6 meters is a lot easier now for many guys than it used to be before Mondo came on the scene. Yeah, we look forward to that. Thank you so much, Tim, for your time. I have one more question for Tim. Oh, cool. Go ahead. Were you expecting at this point in the championship to have a medal? You had a good chance in the 60 meters. Was it a shock that Jeremiah Sue didn't make it? I think given the Americans have got such a strong team here, and Kashane Thompson's, Kashane's the Olympic 100 meter and world silver medalist. So it was always going to be close. I actually said about an hour ago that there was a chance that Arzu could break the British record, which is 6.42 Dwayne Chambers, and finish 4th. I mean, the final wasn't that quick. I thought if he was to get a medal, it would be bronze. I think Brumel and Anthony looked unbelievable in the semi-finals. So, yeah, it's a shame. But I think given the standard of the event there, I know Jeremiah, from just speaking to a few people now, was quite upset in the mix zone when he came through. But he has to think to himself, he's got PBs from this event. He's gone to 2nd on the UK all-time list in the 60 meters, and he's already a world champion in that event. So the outdoor season for him looks pretty promising. Cool. Well, happy to hear that. Yeah, thank you for your time, Tim. And we will continue to talk about the Swedish medal today. Yeah, you guys. I mean, I was not expecting that. So you guys should celebrate that one a lot for sure. We will. We will. Cool. Thank you. And you always welcome back for a full episode someday. Yes, no, for sure. Would absolutely love to. Thanks so much, guys. Have a good one. Thanks. Bye. Trevlig. Ja, britterna. Och jag brukar tycka ibland att det är lite nördigt med Olof och Gustav. Ja, nej, men det här är en man som kan sin friidrott. Det här är min andra nördiga kompis. Ja, men du är extremt nördig, men ibland så du har ett bättre filter än vad Olof och Gustav har. Ja, precis. Du kan känna av liksom. Ja, men precis. Ja, precis. Så om vi hoppar in i det här nördiga träsket då. Jag sitter här i mediacentret och fryser arslet. Ja, övergiven och fryser arslet av mig. Alltså det är så kallt här. Men låt oss försöka snacka ner den här dagen utifrån ett svenskt perspektiv då. Ja, men det tycker jag vi ska göra. Och kanske inte bara så här. Vi kan doppa tårna i något annat. Men börja vad du vill.
Men vi börjar... För det första, vad gör du där? Du är där, Ja. vi hann aldrig komma in riktigt på det. Du är i Polen. Nej, vad gör jag här? Ja, jag vet inte. Ja. Jag kände för att åka hit och bara Ja, men fan kolla vad läget. gött. Ja, men vi är här också med ett gäng från Bauhausgalan och hänger runt. Och Inspireras. du utnyttjar din akkreditering till att göra content åt oss. Det uppskattar vi väldigt mycket. Såklart. Nej, men om vi ska börja snacka om dagen då så får vi väl börja i den änden som det börjat falla, men med Louise Ekman i höjdhoppet som gjorde 1,93 och kommer sexa på det resultatet. Det är väl ändå, får vi säga, väl godkänt. Första stora internationella mästerskapet. Alltså jag var faktiskt lite rädd å hennes vägnar. För hon känns som en person, hon kunde lika väl gjort 2 meter som 1,43 idag. Inget illa med, men det känns som att det hade kunnat svaja till rejält liksom. Ja, efter allt bass liksom, efter sista tiden så är det klart också att det har kommit så här och då liksom, det kan vara att man har en jävligt bra tight form och sen så liksom försöker man hitta någonting och så bara fortsätter man inte bara på det man har gjort liksom. Men så 1,93 var ju svinbra och det var ju både 85, 89 och 93 var ju jättebra hopp när hon tog liksom. Och så topp 6 är liksom bra, det är grymt. Och vilken jäkla pall det är liksom. Alltså man förstår ju att man inte blir bättre, nu gör jag citattecken för er som lyssnar på det här, men att man inte blir bättre än sexa. För att det är ju en sjukt tuff gren alltså att vinna medaljer i. Jag trodde dock att vi skulle ha någon mer över, med tanke på att vi hade 3 stycken felfria över 99. Så trodde jag faktiskt att vi ville ha någon mer över 2 meter, men det var för mycket begärt den här gången. Nej, men vi är jättenöjda med det. Louise Ekman hoppas vi också ska vara med i ett poddavsnitt väldigt snart. Det kan vara så att vi jobbar på det. Det vore ju inte chockartat. Nej. Och en kille som jag mötte i mixzone idag som inte lyssnar på den här podden, men det gör inget. Det är Samuel Pilström. Mötte jag i mixzone. Han har sagt att han inte lyssnar. Ja, han har sagt det en gång, men det är helt okej. Det behöver man inte göra. Men han var så glad, vilket var jättekul att se. För att jag förstår att han är väldigt nöjd såklart av att gå vidare direkt från sitt hit. Jag borde riktigt kontrollerat. Det kändes som att han bestämde själv över det där loppet. Det var som du sa, det var inte det snabbaste av de hiten som var, men hade det behövts snabbare så hade han sprungit snabbare. Det var känslan. Jag känner direkt otrygghet när vi är inne på löpning när inte Olof är med. Att jag känner att jag vågar knappt säga någonting mer än det här. Visst är det skönt att vi kan säga vad vi vill utan att Olof ska gå in och ta över. Ja, nej men jag frågade också Samuel i mixzone, jag sa till honom att Olof Silvander tror att du är en medaljkandidat och vad tänker du om det? Och då sa han att ja. Med tanke på hur jag springer idag så tror jag att han har rätt. Så han utstrålade väldigt mycket självförtroende så det ska bli väldigt kul att se vad han kan göra med det. Men han börjar komma upp i den nivån också. Han har gjort tillräckligt många mästerskap så att han liksom skulle kunna hantera pressen. Liksom. Eller pressen, men hantera situationen. Absolut. Och sen då, Emil, så har vi en ny bronsmedaljör i kulan. Hur sjukt är det att vi har liksom senaste... Alltså, förra vintern och den här vintern så har vi tagit 3 internationella medaljer i kula. På 3 olika personer. Och jag tycker att jag och vi också har pratat om den nu jättemånga gånger, om kulan. Och hur, liksom, vilken nivå det är. Chase liksom igen på över 20 meter och jag måste bara säga. So, we have a guest. Also, in our podcast. Is it a podcast? It's a podcast. Oh, it's Ola. Hey, Ola. It's even a Polish guest. Do you want to say something to the podcast listeners? Listen to the podcast. It's very good. I need more English episodes. Polska górą. Yes. Heja Polen. Nu gjorde du en så här härlig grej när du gav fel mick till henne igen, men det... Ja, just det. Men det skulle kännas bra för henne, tänkte jag. Det är du rätt i. Sant. Ja. Hon hörde det då. Ja. Det var en goda vän Ola som håller på med media på Bauhausgalan, skidskyttekampen och även European Athletics. Och Konica. Ja, hon är överallt.
Hon är allt. Men jo, Axelina, alltså vi har snackat upp kulan och vi har verkligen känt att något är på gång. Ja, det är väl fler som har känt det, men vi har verkligen känt det. Och nu, det var så himla roligt att Axelina fick ut det här nu i ett mästerskap så att man också får visa att så här, jag kan samla mig i en viktig stund och prestera mitt yttersta. Ja, grymt verkligen. Verkligen grymt. Och jag ska säga det också, det var, alltså svensk friidrott hade som mål att ta 2 medaljer. Och jag hörde tidigare idag bara, alltså negativitet runt det här, att det var så här, det känns så löjligt. De hade velat säga 1 medalj, men det är så tråkigt så man vet att Mondo tar den och då känns det som att de inte tror på någon annan i hela truppen. Och det hade varit bättre att man sa att vi ska ha 5 stycken topp 6-placeringar. Jag sa det. Jag tror vi tar 2 medaljer. Vilket forum har du varit inne och liksom snackat i om det här då? Det är känslig information. Okej, vart haglar du åsikter? Jag vill inte dra folk genom negativiteten. Folk som borde vara positiva och hoppfulla. Men det skitsamma. Men då sa de att det var bättre att ha topp 6-placeringar och ha ett mål på det här. Och jag sa det, nej vi tar en till medalj. För vi har 3 jättegoda chanser i kula. Och så kände jag verkligen att så här, ja, men hade inte Axelina fått till idag så tror jag fan jag hade fått det. Eller så får Viktor Pettersson det och han kan ju fortfarande få det. Men jag trodde väl någonstans ändå på Axelina att det var liksom hennes tur. Och ja fan, andra omgången går hon ut och smäller till svensk rekord och bara ascool. Ja, bravo. Och sen då vill jag att du hjälper mig att snacka ner herrarnas sjukamp. Håller vi på med va? Ja, för där det är har vi ju sjukamp, en erhammer som Fredrik Samuelsson spådde om i vårt förra poddavsnitt skulle vara i toppform och det känns det ju som att han är. Ja, han började jävligt starkt på 60 meter. Jag ska kolla hur mycket snabbare han var än näst snabbaste. Men det är med marginal. Ja, näst snabbaste springer på 6,93. Medan Ehammer springer på 6,69. Han är alltså liksom nästan 3/10 snabbare än näst snabbast. 6,69 för övrigt. Hade han sprungit 60 meter individuellt så hade han nästan tagit sig till semifinal på detta. Det säger en idé om hans liksom, nivå. Sen gjorde han även jävligt bra i längdhopp. Han hoppar 8,15. Där är han typ en halv meter bättre än näst bästa. Också helt stört. Det är ju liksom hans 2 bästa grenar. Helt klart. Men någon som mer gör en jävligt bra mångkamp, det är Gail Garland. Som har den märkliga kombon att han lyckas göra 16,21 i kula och hoppa 2,14 i höjd. Alltså vi pratade med Fredrik och just det här med att alltså folk måste förstå hur jävla extrema mångkamperna är. Det är klart att 16 i kula kommer inte så jävla långt i sammanhang att man stöter kula mot kulstötare. Men om folk bara visste hur jävla svårt det är att få iväg en 7-kiloskrump 16 meter och sen då ha en kropp för att hoppa 2,14 i höjd. Mm. Det är imponerande. De går ganska tajt faktiskt. Det skiljer bara 38 poäng på de 2. Jag kan inte bara rakt av säga hur de är mot varandra i 60 meter häck, stavhopp och 1000 meter. Så att jag har ingen prognos på vem som kommer vinna det där. Men Ehammer verkar ha speed med sig och det tyder ju för ett bra 60 häcklopp också. Så att det blir spännande. Det får vi fortsätta följa imorgon. Blir det. Imorgon då så är det väl antar jag det är stavhoppet som är lite spännande. Men vet du vad, innan vi ska ge oss också så vill jag också bara snacka ner eller upp känslan i stan och i arenan. Det här är mitt första internationella inomhusmästerskap. Och ja, alltså jag kan känna att jag har förhoppningar om att Polen kommer bjuda på någonting riktigt bra. Väldigt låg liksom, närvaro av VM i stan idag för lov att säga. Också på arenan så här, men det är klart. Ja, men jag såg, alltså det måste vi ändå ta nu, hur tragiskt var det inte. När du satt här, när vi började prata innan Tim kom in, innan vi började spela in, så har du en tv i bakgrunden. TVn står igång och visar sändningen. På sändningen ser vi Axelina går upp för att få sin medalj. Det här gör hon alltså, vad kan det vara?
40 minuter efter sista gren avgjord. I en tom arena. Ja, varför väntar man inte? Det måste ju finnas en lucka i programmet under morgondagen där de kan göra det under kvällspasset. Varför ska hon få sin första globala medalj under de förutsättningarna? Nej, det är liksom en tråkig... det blir fan deppigt. Alltså, ska vi dra ihop en prisutdelning till henne? Ja, alltså så verkligen. Hon kan fan, har inte vi den där OS-medaljskudden någonstans? Den de hade på skidskyttekampen. Ja, precis. Nej, men dels köra riktig prisutdelning med henne. Jag tänkte också så här, när 60-meterskillarna gick ut och började ställa in blocken förut för finalen, så tänkte jag att men nu går de väl ställa in blocken och startar som vanligt. Sen så går de ut och så kommer de komma in igen i någon slags presentation. Ja, men icke... Jag vet inte. So far lite så här låg stämning. Det också blir sjukt kallt här nu, så att nu alla går hem nu också. Jag blev utslängd. Jag sa det till dig också innan. Det är så sagt, det är en märklig stämning överhuvudtaget. Alltså jag har vid 2 tillfällen idag glömt starta sändningen. Jag glömde starta den på morgonpasset och jag glömde starta den på kvällspasset. Och det säger lite om hur lite VM-feber det är. Ja, exakt. Dock kanske det kan vara så att jag är lite i slutspelshjärna. För att det är mycket hockey just nu. Men fortfarande så borde ju liksom Friidrotts-IVM borde ändå skrika på mig. Och jag tycker vi kommer tillbaka till att, som vi pratade om för ett tag sedan, det här med inomhussäsongens värde. Att man känner ju ändå av, som Tim sa också i hans intro, att det här är ju inte... Det är inte alls något som liknar ett utomhusmästerskap. Och det kanske ska få finnas kvar, men temperaturen har varit låg. Vi får se när Mondo kommer imorgon, och det kanske ska till en liksom svensk stavhoppare för att det ska bli något drag här. Ja, det blir spännande. Han brukar dra folk. Ja. Nej, och nu tänker jag att jag ska ta en Uber. Typ. Jag ska ta en Uber nu och dra härifrån och sova lite. Ja. Och så ses vi typ här imorgon igen typ. Det gör vi. Ja, fan vad kul. Första dagen av VM avklarad. Yes. Du, fortsätt ösa på Instagram. Ja, det ska jag. Jag kämpar på. Jag älskar det. Om ingen annan älskar det så gör jag i alla fall jag det. Ja, vi ses imorgon, Emil. Ha det bra. Hej. Hej.